heter Carl-Johan Olofsson, arbetar som kapten och bergsguide vid arméns jägarbataljon i Arvidsjaur. Jag har varit ledare inom verksamheten i cirka 10 år. En framtidschef för mig, det är i Försvarsmakten framförallt. Det är när vi har frångått gamla värnpliktsförsvaret. Massproduktion av värnpliktiga, man utbildade, man drillade dem på ett annat sätt. Man hade ofta större enheter under sig. Nu ska vi i Försvarsmakten bibehålla soldaten upp till 8 år. Och då måste man tänka nytt. Man måste ha tvåvägskommunikation. Man måste ha dem delaktiga i processen. Man måste lyssna och se vad de vill. För att nå framgång så måste man ha det här nära ledarskapet för att verkligen bibehålla de yrkessoldater vi har just nu. Man måste kunna gå ifrån hierarkin ibland under skarp tjänst när man leder verksamhet. Under själva olyckan i Kebnekaise när vi fanns på plats så var det ganska hårt väder och vi sökte efter flygplanet nästan i 2 dygn innan man kunde lokalisera haveriplatsen. Och då leda verksamheten under de omständigheterna och måste man verkligen vara lyhörd för de underställda och dels genom planeringen och även våga släppa fram dem i terrängen och lyssna till deras beslut också. Allting runt omkring måste vara välplanerat så man skapar en trygghet.